En mus som också är en scanner, eller en scanner som också är en mus. Vi har tittat på LG Mouse Scanner. Presenteras i samarbete med Qpad och Toshiba. Det här är faktiskt en produkt som vi blev lite överraskade av här hos LG på deras fabrik i Korea. Det här är LG Mouse Scanner. Som ni ser, en datormus, men som alltså också är en scanner. Som ni ser här bak så har man inte bara då en optisk sensor utan faktiskt även en fullvärdig scanner. Den här musen är tänkt som ja, ett kontorsverktyg där du kan då använda den här, lägga den på en yta och använda som en vanlig mus, men även då trycka in den här scannerknappen. Så jag trycker in den här nu, ser det lyser rött. Så börjar jag röra den här musen nu över pappret jag har här liggande. Så ser ni hur den scannar in dokumentet jag har här under. Skulle jag lyfta den så är det bara att sätta ner den igen så hittar den sin position och jag kan fortsätta scanna. Så här går det att göra både då på text, bilder, grafik, till och med händer och ansikten om man nu vill scanna sin egen hud. Vilket fall, vi trycker på knappen igen här på höger eller på vänster sidan. Får vi upp vad vi har scannat så kan vi då spara det. Vi kan först redigera lite om vi så vill. Vi bara sparar direkt. Sen startas då LG Smart Scan som är mjukvaran då, som är det som är kravet för att få den här musen att fungera även som en scanner. Den läser av det vi har scannat in, skapar olika filer. Vi ser här en JPEG-bild, men den har även då skapat då ett XLS-dokument, Excel-dokument. Ska vi se om vi kan öppna det här. Ska vi se. Så ser ni, då har man även lagt in det här då som text direkt i dokumentet. Och vi kan alltså redigera faktiskt cellerna här i tabellen som vi har scannat in. Riktigt häftig funktion faktiskt, just eftersom det här är i musen när du sitter vid datorn och arbetar och kan göra det här. Och du kan även ta in det då i Word och ändra fontar och liknande. Så att någonting som skulle kunna vara jäkligt smidigt för den som vill ha en mus, även en scanner och håller på mycket med dokument och liknande och vill få in det här i datorn på ett snabbt sätt. Den här ja, LG Mouse Scan, den kommer på marknaden nu inom kort om det inte redan faktiskt finns i svenska butiker och då ligger priset på runt 100 dollar, så att alltså runt knappt 1000 lappen. 3D-skrivare grejer som man kan käka upp. Precis. Efter att man har bakat dem. Mat, mat, det är därför jag är här. Exakt. Välkommen Anton. tack.